som Parkinsons sjukdom. Fick diagnosen när du var 53 år. Mm. Hur reagerar du när du hör om den behandling som Thomas nu har fått? Jag blir jätteglad. Glad och tacksam över att forskningen går framåt och att det äntligen verkar komma någon form av broms, precis som Thomas här var inne på. Inget bot, men ändå en broms. Och det känns omvälvande och fantastiskt. Du fick ju din diagnos för 5 år sedan. Hur har ditt liv förändrats sedan dess? Det förändras mycket. Jag är en person som alltid har tränat mycket, rört på mig mycket. Och det Parkinson tog ifrån mig var ju just att jag kunde inte gå. Jag hade jättesvårt att röra mig framåt. Och jag blev så väldigt, väldigt trött. Det betyder att under dygnets alla timmar, olika, det fluktuerar. Vissa tider så går det bra, jag är pigg. Sen blir jag trött och måste gå och lägga mig. Och det är det som att hela systemet stänger ner, både hjärnan och kroppen. Det går inte. Jag måste bara lägga mig ner. Och det kommer ganska plötsligt, eller? Det kommer väldigt plötsligt. Så det är som att det stängs ner och det går med en rasande fart ibland. Och det räcker inte att sitta. Jag måste ligga ner. Mm. Förutom att du blivit så väldigt trött, vilka andra effekter har du? Sjukdomar, det är som jag sagt, och det här med att jag har svårt för att gå i perioder. Och det är någonting som jag då brukar säga att jag återskapar varje dag. Sen har vi med fokus, den kognitiva symptomen. Att jag har lätt för att tappa fokus. Om jag gör någonting och så händer det något. Vad är det nu som händer? Blir det så här? Och det har också kommit med sjukdomen. Sen så är det mycket att jag får planera mina dagar med aktivitet och återhämtning. Så att jag hela tiden har en struktur. Jag kan inte göra för många saker utan några saker. Och sen får jag backa och åka hem och vila. Mm. Så mycket planering, mycket struktur. Men du jobbar halvtid? Ja, jag jobbar halvtid. Och du har valt att jobba som egenföretagare. Just för att kunna både arbeta och ta hand om min sjukdom. Så att jag kan må så bra som möjligt i vardagen och ha ett bra och fungerande liv. Det vi hörde här var ju att det kan ta mellan 5 och 10 år innan den här forskningen eventuellt leder till ett läkemedel. Vi vet ju inte hur det kommer att gå. Hur ser du på att det här ligger en bra bit fram i tiden? Jag tycker det är ganska självklart. De har gjort fas 1-studier nu. Det måste en person som opereras, det måste följas upp. Sen kommer det komma vidare studier på fler personer. De pratar om 8 i inslaget, så det är 7 kvar. Och sen kommer det vara ytterligare personer som det måste följas på och se då vad blir det för biverkningar, vad händer innan man kan gå vidare med det. Så jag tycker det känns tryggt att man väljer att göra så. Trots den här osäkerheten så ser du ju väldigt, väldigt positivt på det här. Och du är ju en väldigt positiv person, känner jag, när vi pratar med varandra. Vad är det som håller ditt hopp uppe? Jo, men jag tror på forskarna. Det är ju som Thomas säger, forskarna i Lund, de är ju fantastiska. Det är att de jobbar och jobbar för att få en bot för den här sjukdomen som... Vi är ändå 20 000 personer i Sverige som lever med den. Det är väldigt, väldigt många. Och det känns ju helt fantastiskt att de gör det här jobbet för oss. För att hitta en lösning. Mm. Och så hittar du också kraft. Jag måste hinna med det här. Vår tid är snart slut. Men du hittar också kraft till exempel i pingis. Ja. Vad är det som är så häftigt med pingis? För mig är det gemenskapen i kombination med träningen. Och det här att man får träffa andra med Parkinson. För lever du med en sån sjukdom så behöver du träffa andra. Du behöver få umgås, hitta en gemenskap. Du behöver få skratta. Och hitta andra du kan vara den du är. Och det kan du vara där. Det betyder jättemycket. Mm. Tack så väldigt mycket, Cecilia Kvint, för att du kom till Aktuellt ikväll och berättade hur den här sjukdomen har påverkat dig. Tack. Tack för att jag fick komma.